Hallå, god morgon, god eftermiddag, god kväll, var det än är hos er. Hos mig är det morgon och jag har pysslat med en liten present till Luca. Och det blir till mig också faktiskt, för att jag tycker det här ska bli jättekul. Men Luca och jag ska gå på Comic Con, så jag har gjort biljetter till oss. Gud, vad fin har jag här. Ja. Jag har gjort biljetter till oss och hon vet ingenting. De här kommer vara där. Så man får autograf och träffa dem. Och det här har ju varit Lukas stora idoler länge. Så att jag kommer få se annat där på Comic Con, så att det kommer bli så roligt. Och vi ska bo på hotell. Inte jättefint hotell, men vi ska bo på hotell och så ska vi gå på Comic Con den 5 november. Det är nästan en månad dit. Så det ska bli så kul. Vi håller på och pysslar, så att vi ska få se vad jag gör. Så jag ska gå och gömma de här där de ska vara. Så får vi se vad Luca säger. Jag hänger den i äppelträdet. Så om jag kan göra det här med en hand. Det ska nog gå bra. Kanske. Så. Sådär. Hoppas jag inte att någon går och tar det där nu. Men där hänger min. Det hänger presenten. Bara vänta tills alla vaknar. Okej. Äntligen har de vaknat. Eller Luca i alla fall. Ja. Hon har vaknat. Yay! Ska vi se. Hur smart är en 10-åring? Här är din första ledtråd på din överraskning. Rosa och blått går bra ihop. Din andra ledtråd finns där i glass förvaras. Ska jag leta efter något blått och rosa? Nej. Det var bara en ledtråd på överraskningen. Men din andra ledtråd finns där glass förvaras. Ska jag ska gå dit där glass. Här är andra.
Okej, ska du läsa? Du har följt dem här länge och din mamma har följt dem ännu längre. Din tredje och nästa, sista, eller jag tror den finns bakom dig, som blåser så upp. Ja, den är lite klurig. Dig, bakom dig som blåser såpbubblor. Du. Nej, du. Men, du som blåser såpbubblor. Vad kan det vara? Du som blåser såpbubblor. Har den bakom. Dig, alltså du. Va? Hur kan du vara på två ställen samtidigt? Jag går runt. Finns det någonstans där du blåser såpbubblor? Va? Nej. Ja, det är i det här rummet. Ja, men det är inte du som blåser dem. En bild på dig som blåser såpbubblor. Här är sista ledtråden. De har en hund. Kaka var din present. Kan du gissa vad det är för någonting? Rosa och blått går bra ihop. Du har följt dem länge och gör dem ännu längre. De har en hund. Har vi en hund? Nej. Ledtråden. Överraskning. De har en hund. Ja, men nej. Själva överraskningen är rosa och blått. Vi har följt dem. Och de har en hund. Vilka är det? Svårt. Det är framsidan. Ja, du får kolla. Det är baksidan. Det här är baksidan, va? Ja, det här är baksidan. Är det bak? Är det bak? Men det här är mitt hus. Det är vårt hus. Ja. Då är det här framsidan. Nej. Det här är baksidan. Ja, du måste kolla. Men vad står det? Är det här trädet? Ja. Är det ute? Ja. Vänta. Jag ska sätta på skolan. Läser du? Okej. En katt där. Men jag tänkte knyta upp knutar. Men jag har inte gjort så hårt väl? Det är bara en knut. Eller så drar du bara. Förstår du nu? Men jag har bara gjort en enda knut. Så. Vad här var det för någonting? Gud vad knut. Hur många blir? Biljett söndag den. Sova på hotell. Och vi ska träffa Tomo och Yumi. Där de bor? Nej, på en mässa. På Comic-Con-mässan. Då får man träffa Tomo och Yumi. Få autograf och sånt. Och så är det mycket annat där också. Vad heter de? Feast. Feast är också där. Eller vad heter de? Feast. Jag heter inte någonting med Feast. Let's Feast. Ja, Let's Feast. Han är där. Kommer en massa amerikanska skådespelare, Elijah Wood och Carl i Walking Dead. Och så kommer det vara människor som är utklädda till olika saker. Så det ska vi gå på. Bara du och jag? Ja. Inte Anna så bara? Nej.
Och sova på hotell. Du vet inte vem som ska följa med. Vem ska följa med? Silver. Men han får inte följa. Nej, men oh. Men på hotellet. Ja, men vi kommer ha väskorna med och vi kommer ju checka ut. Så är vi på mässan hela dagen. Allt som du får plats i en ryggsäck bakan du bara har. För vi kan inte, vi kommer släpa på våra grejer hela tiden. Då tar jag med ett annat skos. Mm. Vi är på väg till Biltema. Se om vi kan hitta virke. Nej, vi kan åka där bort. Vägen, okay. Så. Uh-huh. Labyrint kom ut. Sätta. Vi har köpt vindtorkrutor, eller vad det heter. Och se, men vi vet inte om det passar. Det är chansning. Om det funkar. Va? Det är så stort. Nej, men det... Nej då, den är bra. Det stod att det var... Det var det enda som det stod att det var, kunde vara på Yaris. Jag förstår inte hur det... Är det samma? Är det samma? Det är stor för dem. Ja, men det är bara för att den är i kartong. Och... Ja, äntligen kan man se bakåt. Inte sett någonting. Oj, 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 en ny. Ska snart besikta bilen så. Det är den här som det är lite... Som vi inte vet. Vadå, fram? Ja. Den fram. Ja, oh, det syns lite, den här lite sus. Ja, den är stor, ja. Oj, nej men gud. Blåser. Oj. Det blir så här. Det blir bra. Ja. Ja, ja. Den var inte så dyr, den där. Det var bak som var dyr, va? Mm. Vad är det för någonting? Är det den gamla? Ja. Okay. Sen där såg jag inte ens. Eller är det samma lika? Mina händer blir som is på morgonen. Jag ska köra. Mamma! Kolla! Det är sån där beans. Åh, vad fint du dansar, Angus. Oh my. Kolla
Var den starkare? Annas, går det bra? Jag försökte säga i badrummet att min syster var här och lämnade en rutschkana. Så de var bara snabbt hit och lämnade. Nu har vi ätit mat. Så nu ska jag städa. Städa efter bebis. Jag började prata i telefonen. Jag får se hur det ser ut när han har ätit. Varje gång får man städa så här. Suck. God morgon, ny dag. Igår var det inte så mycket mer. Jag däckade framför soffan. Nu ska jag och Bader och lillfisen ska iväg till Falun på någon affär som vi aldrig varit på. Så ni får hänga med dit. Kallt. Kantarellchips. Mobilen visar. Nej. Här då. Mm. Vi är på min matbutik. Det är lite roligt. Ja. Jättekonstigt. Titta här, bullybumpa. Bully, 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 boo. Han är som en drake, bully, bully. Han bara, nej, skit vad jag är. Nu ska vi måla. Han känner inte den, men han känner vilt. Ja, det finns en liten drake. Draken, drakens dans. Buska karompa, ustana på din svans. Är det din drake? Var är draken? Buska karompa på din svans. Ja, det är fint. Mm. Är
Ja, bullybumpa vill man ha. Vi sätter tillbaka bilen. Oj. Har du hängt upp han? Han har gått med den där hela tiden. Han har lämnat den så han gått och hämtat den igen. Kan du ha bullybumpa? Och till och med gitarren prövar vi också. Hans elgitarr. Nej, den andra. Elgitarren. Ja. Vart är bullybumpa då? Vart är bullybumpa? Vart är bullybumpan? Jag höll grön. Ja. Vi är här hemma. Samma va? Eller? Jo, armarna går så här bara. Annars är det lika. Vart är bullybumpa? Nej. Men du ska klättra på allting. Ha. Get. Mm. Banan, ska du äta banan? Jag kan till banan, Han ska få en yoghurt sen, men det får han efter. För annars äter han bara det. Vi hamburgare idag. Testera lite hamburgarna är där i. Med ost. Den här är ju god. Ska du få se. Green and garlic max sås. Jättegod. Har du någonting att berätta? Nej. Va? Va? Vad säger du? Ska du ha lite yoghurt också? Var det inte när jag var liten att jag bara åt brödet av hamburgaren eller bara köttet av hamburgaren? Mm. Ingen gurka! Nej, jag visste inte om du ville ha gurka. Gurka. Det finns så skära gurka. Någon som vill ha gurka på sin hamburgare. Det är inte vanligt att man vill ha en vanlig gurka. Man ska ha gurka på en hamburgare. Och med det här säger vi tack för att ni har tittat. Välkommen åter. Tack. Hej då.